Så, då ska vi försöka få dit det här lagret in i det här fästet. Och där tar vi. Okej, jag tror vi behöver en liten tång. För det här kan krävas en hel del kraft för att trycka in det på plats. Det här var inte lätt. Där börjar den hamna rätt så. Där hamnar den på plats. Okej, och sen ska vi ta den här skruven med en liten mössa på. Den ska in det hållet. Här kommer vi inte behöva någon mutter, utan vi skruvar den här. Den går ganska tajt in här. Ta till en liten insektsnyckel. Skruvar vi. Det sen går fullt in. Det är en M3 gånger 12 mm skruv där. Ser vi. Skruvar in den. Den ska skruvas hela vägen in. Tills den sitter fast ordentligt så att den låser det där lagret. Så. Bra.